Hej och välkomna till Ärliga Anders begagnade bilar och pizzaförsäljning. Idag ska vi visa en X-Type Jaguar. En absolut lyxbil. Det vi har glömt nämna här är att den såklart är fullutrustad. Ni ser den har till och med sollucka. Nybesiktigad. Det måste ju betyda att bilen är i nyskick. Och priset, ja det är inte mycket att tala om. Va? 39 000 kronor, det är ju billigt för en sån här lyxbil. Kan titta här, den har 3 liters motor och fyrhjulsdrift. Inte dåligt. Så här kan det låta när man kommer till en begagnad bilförsäljare vilken som helst. Vi här på Joe's Garage, vi ser ofta att när vi säljer en billigare bil så är vi alltid oerhört noggranna att berätta så mycket vi vet om bilen. Väldigt vanligt är ju att en bil av den här klassen, den hamnar ju nästan alltid hos en mindre seriös bilhandlare eller mindre noggrann bilhandlare i alla fall. Så att det vi ska titta på idag, det är ju egentligen vad döljer sig bakom alla dessa ganska välputsade bilar hos mindre bilhandlare. Är en ny besiktning och en ny service en garanti för att bilen är någonting som man vill ha? Så vi ska idag använda denna bilen som en illustrationsobjekt för Jaguar X-Type. Jaguar X-Type förresten, det är ju en modell som faktiskt har ett ganska blandat mottagande inom Jaguar-kretsar. Väldigt många som inte är gamla Jaguar-rävar, de älskar bilen. De tycker designen är fantastisk och det är den ju också. Den är väldigt slank och nosen talar ju väldigt mycket Jaguar XJ egentligen med de här 4 strålkastarna och den här klassiska Jaguar-grillen och den här bullen på huven och skulptur, den här formningen här. Hela bilen talar ju egentligen väldigt mycket Jaguar om man nu inte är så fixerad vid bilens ursprung. Många hävdar ju nämligen att det är en förklädd Ford Mondeo. Den diskussionen ska vi inte gå in på i detalj, men jag brukar säga till de gamla Jaguar-rävarna som avfärdar den här modellen för att det är en Ford Mondeo, då brukar jag fråga dem om till exempel Jaguar SS100 från 30-talet. Om de gillar den bilen. Jo, den brukar de ju säga att det var grejer det var riktiga Jaguarer. Då brukar jag fråga dem om de möjligen har en aning om var motorn kommer ifrån på en Jaguar SS100. Ja, om de då vet någonting så säger de att det var ju faktiskt från standard. Sen brukar jag fråga dem om de vet var bakaxeln kom från. Ja, det var ju också standard. Och växellådan, ja, det var ju också standard. Och chassit, ja, det var ju faktiskt samma sak det. Men hur var det med karossen då? Jo, den var ju Jaguar. Den såg ut som en Jaguar. Det är ju samma sak här. Vi har en kaross som ser ut som Jaguar. Och sen har vi en hel del chassikomponenter från en större tillverkare som man har delat kostnader med. Det är ju verkligen inget speciellt konstigt. En Audi är ju inte en Skoda heller bara för att de delar väldigt mycket chassikomponenter heller. Så att vi kan väl bara bestämma oss för att det här är en riktig Jaguar och sen så kan man diskutera om man gillar den eller inte. Ja, då ska vi titta lite på den här bilen som bilhandlaren påstod var i nyskick. Små detalj som egentligen har ingen som helst betydelse men som är otroligt typisk för X-Typen. Det är att de här listerna vid fönsterna, ni ser att de har bubblat sig. Det har liksom ingen direkt betydelse. Det beror på att här är en stålram i listen som sen är täckt med gummi och då har den börjat rosta helt enkelt. De går ju relativt enkla att byta, men det blir ju trots allt en ganska så rejäl kostnad om man nu vill ha bilen i utseendemässigt nyskick. Det är ju ingenting som sprider sig så på det viset spelar det ju ingen roll. Annars kan vi ju titta, det ser ju väldigt prydlig ut. Inte någon påtagliga rostskador eller stora bucklor eller repor. Här är en ganska ful rostskada nere i hörnan, ser ni. Utan att det är något direkt hål så är det ju någonting som är ganska akut att åtgärda om man vill ha kvar den här bilen.
Utrustningsmässigt är den här nog en av de mest fullutrustade 2004 när jag har sett. Den har stora motorn, 3 liters, 231 hästkrafter. Precis som alla de stora V6orna så är den ju fyrhjulsdriven. Den har automatlåda, den har navigationssystemet, sollucka, parkeringshjälp, eljusterbara stolar med minne. I stort sett så mycket utrustning man kunde ha. Det finns alltid lite mer. Fullutrustad är ett begrepp som man inte ska använda i bilannonser. Xenon-strålkastare har den också. Ganska ovanligt på X-Typen faktiskt. Men väldigt bra för att det är en av de få objektiva anmärkningarna man kan ha på X-Typens ursprungskonstruktion. Det är att de vanliga strålkastarna är faktiskt riktigt dåliga. Det finns inget annat sätt att säga det på. Ja, en liten parkeringsskada här, men på det hela taget så ser ju bilen väldigt prydlig ut för de här pengarna. Nu kan jag säga för tydlighetens skull att Joes Garage kommer inte begära 39 000 för den heller, utan vi kommer sälja den lite billigare än vad som stod på den här lappen. När vi har visat de brister som bilen har så kommer vi att sälja den som ett litet gör det själv-projekt till någon som är intresserad. Men nu tar vi en runda. Så, då kör vi iväg. Nu är det så att just det här exemplaret av X-Type, det är, man brukar kalla den möjligen för den första faceliften. Den kom ju då i och med årsmodell 2004. Då kom kombin och då kom även vissa uppdateringar. Till exempel ser ratten annorlunda ut i en 2004 och framåt. Den har de här farthållarknapparna, det fick en helt ny design. Sen blev fördelningsväxellådorna starkare och även automatlådorna. De allra första årsmodellerna av X-Type, där var det faktiskt så att särskilt automatlådorna men även fördelningslådorna var lite svaga och man bytte en hel del på de här bilarna redan tidigt under bilarnas liv. De allra flesta av de här bilarna är det ju åtgärdat på. Det är ju liksom sällan att de har överlevt så här länge än 2001 utan att växellådan är åtgärdad i så fall. Vad ska man då tänka på när man provkör det här fyndet man har hittat på Blocket eller hos ärlige Anders bilfirma på Hörnan? Vi har tittat utanpå bilen. Vi tycker att den ser anständig ut. Vi tänker oss att det här är en bil vi kan tänka oss att köra som bruksbil. Det är lite roligare att ha en Jaguar bruksbil än en Volvo eller en Ford. När man då provkör bilen, ja, det första är ju såklart att, liksom att det inte lyser några obehagliga varningslampor och att allting verkar fungera. Här har vi allting verkar fungera. Jag har testat innan alla inställningar i stol och allting verkar funka och alla funktioner, radio, fläktar, AC, allting verkar fungera. Det jag tycker lite grann nu när vi kör, det är att ni hör att det låter kanske lite mer än vad man hade tyckt var normalt. Jag vet inte om ni hör det här på filmen, men det brummar lite när vi kör. Och vad kan det vara som låter då? Ja, det är mest kanske sannolika när man hör ett sånt här ljud. Det skulle ju kanske vara ett hjullager till exempel. Det kan ju vara vanligt på 15-20 år gamla bilar som har gått nästan 16 000 mil oavsett bilmärke. Att det kan vara ett hjullager. Men hur avgör vi om det är ett hjullager då? Ja, när vi provkör bilen då kan vi prova att köra lite grann i slalom faktiskt. Vi får vänta tills det är ledigt här. Och sen så och då är det så att jag tror egentligen inte att det är ett hjullager, för att ljudet ändrar inte intensitet när vi svänger. Annars är det så att om man har dåliga hjullager så är det så att den
ett dåligt hjullager på högersidan, det börjar ju låta mer om man svänger ganska kraftigt vänster eller hastigt vänster, på grund av att då förflyttas ju vikt över till höger sida och då belastas det dåliga hjullagret mer. Så att, och tvärtom då såklart. Så att någonting låter lite mer än normalt. Min gissning så här nu när vi provkör bilen, det är faktiskt att det är däcken som gör att den har det här lite sjungande ljudet. Ganska typiskt om man har lite snedslitna däck. Annars är det ju bara som vanligt, testa bromsar och allting. Det här är standardkomponenter. Det här är ju fördelen med X-Types gemensamma arv med till exempel Ford och även Volvo, är ju att bromsdelar och chassidelar är ju dels väldigt billigt och dels väldigt lätt att få tag på. Om man skulle stå med den här bruksbilen och mecka lite själv så att säga, och man behöver en bromsklossar en söndag eftermiddag, så finns det välkända bildelsvaruhus som har bromsklossar att tillgå även utanför Joes Garages öppentider, kan man säga. Så då ska vi backa härifrån. Och den här bilen såg vi ju innan att den är utrustad med parkeringshjälp både fram och bak. Bak är väldigt vanligt på X-Typen, dock inte standard, men fram är väldigt ovanligt. Så det är ju trevligt när man ska parkera. Men vad är nu detta? Det piper. Nu hörde vi ett ihållande pip och sen ser vi att den här röda lampan, den blinkar här uppe också. Det betyder tyvärr ju då att bilen har känt av att parkeringshjälpen fungerar inte som den ska, och därför har den så att säga stängt av sig. Så det där pipet vi hörde nu, det var ett varningspip för att påtala för oss att vi måste faktiskt hålla koll själv. Det var inget större problem här, för här fanns inte mycket att hålla koll på bakom. Men som sagt, för den här parkeringshjälpen, den fungerar inte. Och varför gör den då inte det? Sannolikaste förklaringen är ju att det är en eller flera parkeringssensorer som inte fungerar. Det finns faktiskt ett väldigt enkelt standardknep om man inte har tillgång till Jaguars felsökningsdator, som väl de flesta av er inte har hemma i garaget. Så kan man faktiskt slå på tändningen på bilen och lägga växelspaken i backläget utan att starta motorn alltså. Och sen kan man sätta örat till varje parkeringssensor. Och då är det så att en parkeringssensor som fungerar, den släpper ut ett väldigt tyst men ganska distinkt knatter som ska komma regelbundet. Och hör man då det på 3 av 4 bak till exempel, ja då är det ju så att den som inte låter, den är ju helt enkelt trasig. Och det kan vara så att om man inte hör någon av dem, ja då kan det vara så att hela systemet är paj på något sätt. En trasig säkring, en trasig modul eller någonting. Men då hade vi heller inte hört det här varningspipet som vi just hörde, utan varningspipet tyder ju på att systemet trots allt lever så att säga. Om ni inte hör någonting alls och systemet trots allt lever, då är det nog så att ni ska be någon annan att lyssna, för att de här frekvenserna är väldigt höga, och har man jobbat mycket i en bullrig miljö så är det inte säkert att man hör någonting alls, utan man måste ha en ganska så bra och oskadad hörsel för att höra det. Jag hör det utan problem, men jag vet att en del av de som har jobbat länge i vår verkstad till exempel inte hör dem, för de har uppenbarligen jobbat på sina tidigare jobb, vill jag påpeka, utan hörselskydd, så att de inte har full hörsel kvar. X-Typen, det som många inte riktigt förstår, det här är faktiskt en av Jaguars bästa vägbilar fram till den här tiden i alla fall. Otroligt bra väghållning, särskilt med fyrhjulsdriften, men även de framhjulsdrivna bilarna har fantastiskt bra väguppträdande. De fick väldigt bra kritik för det redan på den tiden, och även idag så är det väldigt körglada bilar. Med 3 liters motorn på 231 hästar så är den seriöst snabb och har en oerhört trevlig väghållning. Man kan
köra obehagligt fort i kurvor utan att det känns på något sätt farligt. Vida överlägsen de andra Jaguar-modellerna som anses finare i kretsarna. Fyrhjulsdriften är för sin tid ganska avancerad. Det är ju en permanent fyrhjulsdrift som kan fördela om kraften till de hjul som behövs. Där man har i normalfallet en större fördelning av kraft till bakhjulen så att bilen får ett så kallat bakhjulsdrivet uppträdande. Fyrhjulsdriften gör ju också att det är lite viktigt att man håller koll på däck. Man får inte hålla på och experimentera en massa med däckdimensioner och köra med olika dimensioner fram och bak, eller kanske helst inte ens köra med väldigt slitna däck fram och helt nya bak, för att det gör ju att man belastar fördelningsväxellådan på grund av att hjulen snurrar ju helt enkelt olika fort om man kör med olika diameter på fram- och bakhjul. Så att därför är det viktigt att man tänker på däck på de här bilarna. När vi pratar om fälgar så är det ju så att X-Typen delar ju bultmönster och så vidare både med Mondeo och samtida Volvo. Så att utbudet av fälgar är ganska stort om man nu inte vill köra på original. Man måste tänka på att man får rätt navhål. Jag kan inte det i detalj, men Volvo har flera olika navhål vid de här tiderna och det gäller att man får rätt så att man inte får passformsproblem där. Om man nu är annars är det ju givetvis enklast att använda original. Nu är vi framme vid verkstaden så vi får se vad som döljer sig på den här bilen som den ärliga bilförsäljaren hävdade var i nyskick. Vi ska börja med att gå ut ur bilen. Nej, det gick ju inte. Då ser vi ju att den här bilen har ett sånt här typiskt Jaguar X-Type fel. Och det är att det är någonting som har hänt med den här låskistan i förardörren. Bilen går att låsa upp som vanligt med fjärrkontrollen, fungerar alldeles utmärkt. Men när den låses så fungerar plötsligt inte innerhandtaget. Och tyvärr så låses ju bilen när vi börjar köra, så därför kommer vi ju nu inte ut. Utan det finns två sätt som vi kan komma ut här just nu. Det enklaste sättet nu är att vi stänger av bilen och trycker på fjärrkontrollen. Då kan vi gå ut. Vad gör vi då åt det? Ja, det ena sättet är såklart att byta låskistan på en bil som man kanske inte vill lägga för mycket pengar på utan och där den i övrigt fungerar perfekt, så känns det kanske lite överkurs om vi säger så, för att men då skulle man ju vilja ta bort den här som vi kallar på Jaguar-språk för drive away locking. Det är ju alltså att bilen låser sig när man börjar köra. Det är ju för att hindra någon vid ett rödljus i Miami för att stjäla ens handväska som man har liggande på högerstolen. Den risken är kanske inte lika stor i Furulund. Så därför så kan man säga att en budgetlösning i det här fallet är ju att man programmerar bort det. Mig veterligt så måste man ju nog ha en Jaguar-kompatibel dator till det. Jag tror inte att det går att göra med en så att säga sån här generisk Bosch-dator eller liknande. Men i det här fallet så kommer vi att programmera bort drive away locking så att man slipper det här irriterande fenomenet. Det känns ju lite obehagligt också. En annan grej med X-Typen som jag kommer att tänka på här nu när vi öppnade dörren, det var ju att ni hörde att den började pipa eller plinga. Och det beror på att jag har ljuset på. Alla andra Jaguarer från den här generationen så är det ju så att där kan man ju med korrekt Jaguar-dator programmera in automatiskt halvljus även på en bil som är såld ny i Tyskland, Italien, var som helst egentligen. Det går tyvärr inte på X-Typen för här sitter halvljusautomatiken inuti ljusknappen. Så att vill man ha halvljusautomatik på en så kallad importbil, då måste man byta själva ljusknappen, hela den här enheten. Det är visserligen väldigt lätt att byta den. Det gäller bara att man hittar rätt. För det finns i flera olika utföranden. Det finns med och utan xenonljus och det finns med och utan färddator. Och får man bara rätt sån här knapp så är det ju ett väldigt lätt jobb.
som kuriosa kan jag nämna att jag en gång har bytt en sån här ljusknapp på min hustrus bil i drive-in-kön på McDonalds. Det gick alldeles utmärkt. Men nu ska vi köra in bilen i verkstaden. Jo, innan vi hissar upp bilen så kan vi titta lite grann på bakhjulen här. Det är ju så att Jaguar X-Typen då, som väldigt välbekant kan man säga i Jaguar-kretsar, är ju att den delar stora delar av sin chassiteknik med Ford Mondeo. Mindre känt är ju att den även delar stora delar av chassitekniken med samtida Volvo. V50, V70, de är väldigt lika allihopa undertill. Och då är det så att de har alla när de börjar bli slitna i bakvagnarna, då ser man ofta det rätt så tydligt. Långt innan besiktning och så ser man att hjulen lutar lite grann inåt som på en gammal folkvagnsbuss. Jag tror inte det är någon större fara i det här fallet. Kanske att det kan luta lite grann, men ibland ser man att de verkligen står så här alltså. Och det betyder att bussningarna i bakvagnen börjar bli riktigt slitna. Och givetvis är det ju inte någon varken bra för väghållning eller däckslitage eller någonting. Så att när ni tittar på den här bilen hos Erling Anders bilfirma, då ska ni först titta på hur står hjulen. Verkar de sitta rimligt i hjulhusen, särskilt bak där. Då ska vi se här. Under huven på denna ser ju prydligt och snyggt ut faktiskt. Och vad är det som ligger här då? Det står Jaguar V6. Ja, den kallas ju för AJ-V6 och det är ju alltså en motor som har ganska mycket gemensamt med samtida Ford V6. Nu var ju V6 inte speciellt vanliga i Ford. Det var ju de här Mondeo ST220 och vad de hette, men den här är däremot kraftigt modifierad och anpassad av Jaguar. Något som kanske är ganska så speciellt, mig veterligt är det här den enda Jaguaren någonsin. Både finns ingen tidigare och ingen senare Jaguar som har motor monterad på tvären som ni ser. Det är ju alla hundkoja egentligen. Så att den här plattformen var ju ursprungligen avsedd för framhjulsdrift. Vilka X-Type är då framhjulsdrivna? Jo, det är de med de mindre motorerna. Det är alltså V6 bensin på 2 eller rättare sagt 2,1 liter. Och det är diesel X-Typerna. Annars är ju de stora 2,5 och 3 liters motorerna, då är de ju fyrhjulsdrivna alltid. Här är det så att den här V6 bensinmotorn som sitter i denna, i det här fallet 3 liter, det är en väldigt slitstark motor. Den har väldigt få problem alltså som är typspecifika. Just den här bilen råkar jag veta att motorn är utbytt. Och varför den då är utbytt är antagligen mest beroende på ägarna i början av bilens livslängd. Att man har varit alldeles för slarvig med service och oljebyten och specifikt oljenivå. För att det är så att en Jaguar V6 den är faktiskt ganska avancerad och den tål inte att köras med för låg oljenivå, då skär den. Om den här oljetrycksvarningslampan tänds, då är det, om man slår av bilen direkt så kanske man i bästa fall kan rädda motorn. Men med största sannolikhet är det redan för sent. Och det här gäller egentligen alla nyare bilmodeller med väldigt tajta toleranser. En gammal Volvo B18 eller B21 den kunde man ju köra med lysande oljelampa i flera kilometer utan att det hände något speciellt. Det går inte med en sån här bil och det går inte med en samtida japansk bil eller någonting annat heller. Så motorn är utbytt på denna. Vad man ska kolla här om man tittar på ett potentiellt köp, det är ju såklart att det inte är några konstiga oljud. Oljan ser hyfsat fräsch ut. Att motorn går jämnt. Finns lite sådana här slangar, rätt typiskt för bilar när de börjar bli gamla och lite mer avancerade styrsystem och så som man har på
bilar med katalysatorrening och så, det är ju att om sådana här vevhusventilationsslangar spricker och torkar, då kan man få konstiga fenomen med att bilen går ojämnt på tomgång eller att en motorlampa tänds eller någonting. Annars är ju de vanliga kontrollerna, kolla att allting, att vätskor finns i rätt mängd och att det ser fräscht ut. Byta glödlampor på X-Type. Det är ju så att just den här bilen har xenon, så här ska man inte byta dem alls på detta sättet. Men annars är det så att man ska in med handen här för att byta de vanliga halogenlamporna. Och det är fruktansvärt trångt. Det är ju så att jag har ägt sådana här bilar själv och när man hade de bilarna så var det nästan som att en period hade man såriga händer alltid. För här är fullt med vassa kanter och det går faktiskt att göra det utan att plocka sönder bilen, men det är väldigt, väldigt, väldigt trångt. Nu är det så att Jaguar X-Type, det är ju så att lackkvalitet och plåtkvalitet, alltså utanpå bilen, det är långt bättre än vad många andra bilar har. En Mercedes från millennieskiftet, den är ju väldigt ofta väldigt ful i lacken och rostblåser lite överallt och så vidare. De här bilarna brukar oftast se väldigt fina ut. Det här är en av få ställen de brukar rosta i utvändig plåt. Bara för att jag ville visa detta så är den här bilen absolut perfekt. Men just den här lilla konstiga kanten här på motorhuven. Här ligger någon sorts förstärkningslist i plåt och här är shit och allt möjligt. Och här brukar de rosta. Och liksom så att rosten går upp över kanten också. Så det är en sån grej man kan kolla. Om när man köper en sån här bil att motorhuven inte är rostig. Givetvis rent kosmetiskt, men ja, vill man ha bilen i toppskick så är det viktigt att kolla. Det är ju så, tyvärr så har man inte alltid tillgång till lyft när man tittar på en bil man vill köpa, utan då får man försöka krypa under och bilda sig en uppfattning. Vad det är man har att göra med. Och vill man vara noga, ja, då får man försöka hitta något ställe där man kan hyra en lyft. För att det är ju egentligen enda sättet att få en 100% bild av bilens skick. Så jag ska hämta en lampa. När var lampor här? Ska vi se. Om jag kommer på hur de fungerar. Då är det så att det allra mest avgörande när man ska titta på en X-Type är faktiskt trösklarna. Då är det så att här ser vi att här har de varit och reparerat redan. Ni ser att den här ytterplåten här, den är bytt, den är punktsvetsad fast här. Och det har börjat rosta lite i kanten igen och det ser ju så där ut om man ska vara ärlig. Det är ju fullt. Bilen är som sagt var helt nybesiktigad och det är ju starkt och bra så att säga, men det är ju inte perfekt precis. Och tittar vi här längre fram så ser ni att här har de inte lagat, men här börjar det ju definitivt bli dags. Ni ser att här skulle vi ta fram en skruvmejsel så skulle det säkert gå hål. Detta är ju väldigt, väldigt typiskt för X-Typen. De har ganska tunna tröskelplåtar och tar man det i tid och har en bra kontakter vad det gäller någon plåtverkstad så behöver det ju inte bli förskräckligt dyrt heller. Men man får inte låta det gå för länge, för då blir det ju helt öppet och då förstör man ju innertrösklar och golv. Och då blir ju bilen egentligen bortom räddning. Ni ser ju här att det här är rätt typiskt för en bil som har gått som bruksbil i alla år, att det är ju lite små rostigt lite överallt här utan att det har någon större betydelse. Det här är väldigt tjocka plåtar, de går ju egentligen aldrig sönder, men det är lite smårostigt lite överallt. Här, man får titta på tankbanden. Här är ingen fara, de håller länge till, men de här armarna är ju det som gör att bilarna brukar se ut som folkvagnsbussar bak. De är lite grann förbrukningsvara. Vill man kolla hur de är så ska man titta på den här bussningen och se att den verkar ligga centrerat. De här är ganska friska. Jag råkade se i bilens dokumentation att de var bytta för inte allt för länge sedan.
Man kan även ha problem med bussningarna i de här jättelånga armarna. Och ännu vanligare egentligen än att man har problem med bussningarna, det är att ni ser här att nu har jag ju hissat här under domkraftsfästena. Men väldigt vanligt är att folk själva tycker att när de ska byta hjul och sånt så ställer de en garagedomkraft här under. Och det skulle man ju kunna tro att det var en bra idé. Den ser ju stabil ut om man tänker att det är en del av hjulupphängningen. Problemet är att det här är en förhållandevis tunn plåt med en liten förstyvning i, och när man sätter en domkraft och lyfter hela bilens vikt, då viker den sig oftast. Inte så att bilen ramlar ner eller någonting, men hela den här armen blir ju helt enkelt krokig och då blir den ju faktiskt för kort. Som ju gör att då blir ju, rubbas ju hela hjulet kommer ju helt enkelt för långt fram. Så att som sagt var, det där är väldigt vanligt att man ser att de är krokiga. Nu ska vi se här, inget tecken på det här, utan jag tror vi hissar ner bilen lite längre ner så vi ser lite andra grejer. Om ni kommer ihåg så var det ju så att när vi körde bilen så tyckte jag att den lät lite mycket. Ett lite allmänt wowande ljud. Då kan man ju fråga sig hur hjullagarna. Nu råkar jag veta återigen på grund av att jag har tillgång till bilens historik. Men jag råkar veta att hjullagarna bak är också bytta i ganska modern tid. Och här är inget som verkar vara några oljud och inget glapp heller. Ska se på andra sidan. Känns också bra. Heller inga tecken på något konstigt. Samma sak här. Vad var det då som lät? Jo, det är ju med allra största sannolikhet däcken. Man kan, om ni ser här, så ser ni här att här är ju ganska mycket mönster. Det här är ju långt kvar innan de här däcken blir olagliga. Men ni ser här att på allra längst in så ser ni att det är nästan helt blankt. Och när man känner med handen så här så känner man att det är lite taggigt eller guppigt. Och det beror på att det blir ett sorts mönster med åsar kan man säga när de blir slitna på det viset. Och det ger ett sånt här durrande ljud i hela bilen. Och det känns särskilt mycket på lite ojämnare asfalt. Så att jag tror vi har hittat anledningen till oljudet. Den skulle behöva nya däck. Ett vanligt fel på alla bilar med den här typen av framvagn som ju då är, till exempel Volvo. Volvo får ju inte mycket skit för att de är släkt med Ford, men X-Type är man ju väldigt glad för att klanka ner på. Men alla bilar med den här typen av framvagn med McPherson-ben, det är ju rätt vanligt med fjäderbrott. Och X-Type är inget undantag, utan det kan hända att man får ett brott på fjädern här. Och i värsta fall så kan den faktiskt gå av på ett sånt sätt. Ni ser här att det här fjädervarvet är ju större än det nedersta fjädervarvet. Så de kan faktiskt hoppa ut här och då går fjäderspetsen in i däcket. Så om man får en väldigt plötslig däckexplosion på en X-Type, då är det ju sällan på grund av att man har kört på en stor spik, utan det är väl mer troligt att fjädern helt enkelt har gått av och gått in i däcket. Det är återigen inga dyra eller konstiga saker att fixa. Men det kan vara viktigt att hålla koll på. Hjul och däck som sagt var. Återigen en fördel med det här gemensamma arvet med Ford och Volvo, det är ju att däck och sånt är ju otroligt billigt. Den här har de standard 16-tumsfälgarna. Sådana här däck kan man ju köpa
det är liksom standarddimensionen som sitter på Ford Mondeo, Ford, ja, olika Ford-modeller och Passat och ja, gud vet allt, de vanligaste bilarna på marknaden, så att de är jättebilliga. Man kan ju få, om man inte ska ha de dyraste däcken, kan man säkert hitta däck för runt 500 kronor stycket som är alldeles nya. Så att driftskostnaderna på X-Typen kan ju vara ganska låga. Så sammantaget kan man väl säga det att det viktigaste egentligen med en X-Type, det är ju karossens kondition. Och då liksom det är det som avgör om en bil är värd att överhuvudtaget tittas på. Är den för dålig i till exempel trösklar, då kan man ju befara att rosten har spridit sig ännu längre, och då är det ju helt enkelt inte lönt. Bilarna är ju alldeles för billiga för att helrenoveringar ska vara lönt. Folk frågar ofta, vad är rätt pris för den här bilen? Då brukar jag säga, fråga inte det. Det är inte det som är intressant, utan fråga istället, är det här rätt bil? För att en sån här bil, den kanske, nu är detta en 2004 X-Type kombi, nybesiktigad som sagt var, ja, hyfsat skick på något sätt. Och de kanske kostar någonstans mellan 30 och 50 000 kronor på Blocket. Då är det ju liksom frågan, det är ganska lite pengar, och det som man då sparar på att köpa den billigaste man hittar, det har man ju ofta igen på att den billigaste man hittar behöver mer jobb. Så att viktigare är ju att jämföra bilarnas skick än vilken av dem som är billigast. Brukar jag verkligen alltid prata om. Då är det så att, ja, ni hör själv, här är lite svårt att överrösta den här just nu när den är kall. Det här är ju, som ni hör, ingen V6 bensinare, utan det här är ju Jaguars första försök med dieselmotorer. Kom ju faktiskt på X-Typen. X-Typen var pionjär på många sätt. Det var Jaguars första fyrhjulsdrivna bil, Jaguars första framhjulsdrivna bil, Jaguars första bil med tvärställd motor och Jaguars första diesel. Dieselmotorn är fyrcylindrig, och jag tror vi stänger av den nu så vi hör någonting här. Motorn är ju fyrcylindrig och den sitter bland annat i så väldigt vardagliga bilar som Ford Transit. Det här är däremot en ganska ren Ford-motor. Den kom först med 2 liter och 131 hästkrafter. Sen förstorade man motorn ganska snabbt till 2,2 liter. Och de finns i 2 effektangivelser, lite grann beroende på avgasreningsutförande, antingen 145 eller 155. Alla de här bilarna är förvånansvärt pigga. Det är väldigt, väldigt bra bottendrag och de upplevs som riktigt accelerationssnabba. De är dessutom otroligt snåla. När man sen har haft dem igång ett tag så är de inte alls så här bullriga som den var heller. Så att, som en bruksjaguar är det faktiskt väldigt trevligt. Min familj har haft 2 stycken X-Type dieslar, båda kombi, och när min fru sedermera bytte till en mycket starkare och på många sätt finare XF med V6, då tyckte hon att hennes gamla bil var snabbare. Det var den kanske inte, men den var nog säkert snabbare 0-40. För att just att den var så rivig på något sätt. Det som man då ska tänka specifikt på dieseln, det är ju så att precis som de flesta dieslar så tål de här väldigt höga miltal och så. Men de har ju sina issues de också. Har man någon gång tankat dem fel så är det
kan det vara förödande för dieselpumpar, spridare. Och börjar man mecka med någon sån här något sån här modern common rail diesel, börjar mecka med högtrycksbränslepumpar och spridare och så vidare, det blir ju alltså tyvärr ganska dyrt. Så att man ska inte avfärda en X-Type diesel där det lyser någon motorlampa eller den går väldigt ojämnt eller någonting. Den ska man nog bäst undvika. För det kan bli väldigt dyrt och det beror, jag skulle vilja påstå väldigt ofta på att en bil någon gång har varit feltankad. Och det kan ju vara många år sedan att man har tankat bensin istället. Sen kan de vara rätt bullriga, värre än vanligt höll jag på att säga. Och det är ofta beroende på att både den här aggregatremmen på denna sidan som driver generator och AC-kompressor och sånt. Där kan både spännaren och även remskivan på vevaxeln kan vara slitna och det gör att det blir skramligt och hoppigt och studsigt. Är det inte allt för dåligt så är det kanske någonting man kan leva med, men i slutändan kanske man vill göra vid och då blir det ju så att det kostar en del tusenlappar. Annars är det som sagt en väldigt robust motor som tål mycket om man behandlar den rätt. Ett specifikt problem på de manuella dieslarna. För övrigt så kom inte automaten på X-Typen förrän man fick en facelift. De två sista årsmodellerna, 2009 och 2010, de fick stötfångare och grill och sånt som påminner mycket mer om XF-en. Och då kom också automatlåda tillsammans med dieselmotorn. Det var ju ett misstag marknadsföringsmässigt eller försäljningsmässigt av Jaguar att inte ha automatlåda kombinerat med dieselmotorn, för att det gjorde ju att många på så att säga tjänstebilsmarknaden, de ville ha diesel men de ville också automat, och så att försäljningen blev nog lidande av det. Men de manuella dieslarna, de har ett sånt här så kallat dubbelmassesvänghjul som är väldigt vanligt i bilvärlden på just dieslar. Det är ju för att bilen ska gå jämnt. Dieslarna har ju en större inneboende vibration, och har man då de här dubbelmassesvänghjulen så dämpar man ju ut en del vibrationer i drivlinan. Problemet är ju när de här dubbelmassesvänghjulen börjar bli slitna. Då kan det ju vara, när de blir riktigt dåliga så går de ju sönder. Men när de börjar bli slitna så har man ett obehagligt ljud när man frikopplar. Och samma sak där, precis som på alla andra bilar. BMW har precis samma issue, och Volkswagen och Ford och allt vad det är. Men det är ju så att det är relativt mycket pengar. Så tittar man på bilar i den här prisklassen så är det ju så att en reparation som kostar 5, 6, 8 tusen, den kan ju vara rätt så förödande för ens kalkyl. Så att när ni tittar på en X-Type diesel med manuell låda så tänk på att när ni står still och trycker ner kopplingen, ni ska inte höra några extra oljud då. Att motorn slamrar lite, det gör den ju alltid, men det ska liksom inte höras några nya ljud bara för att man trycker ner kopplingen. Och som sagt var misstänksam mot lysande motorlampor eller att den tvekar vid acceleration. De här bilarna ska gå ha starkt och bra drag över hela registret, och är det inte det, då kan man misstänka att det är något problem med turbon eller någonting. Och samma sak där, att det är lätt att lägga rätt mycket pengar på att fixa saker på en bil som kanske inte är värd så mycket. Vi ska titta lite in i denna bilen också, bara som en slutkläm. Ser vi här att det här är något så ganska ovanligt som en Jaguar med tygklädsel. Grundversionen av X-Type hela tiden hade ju faktiskt det. Och det är ju väldigt skönt att sitta på och fungerar på många sätt väl så bra som läderklädsel. Men hos vissa ser man ju väldigt ner på det här. Och det är klart att här är ju den här bilen har manuell låda, den har tygklädsel. Den har kanske inte den här riktiga premiumkänslan. Då brukar jag säga att det är lite orättvist att jämföra X-Typen med en XJ. Den ska ju såklart jämföras med en samtida BMW 3-serie eller Audi A4 eller något liknande. Och de hade ju också tygklädsel som standard. Så att som sagt var, X-Typen är en riktigt trevlig bil, men som med alla 15-20 år gamla bilar så gäller det att man tänker sig för och köper en bil som har sköts om väl, och inte köper den som är
nödvändigtvis billigast. Utan man köper en bil som är i ett bra grundskick. Och visst, alla bilar kommer att ha någonting som man behöver göra på sikt. Men man ska ha ett bra grundskick så kommer man få ett trevligt bilägande.